Hej, jag skulle vilja visa min Harrmony H162 från 1969. Harrmony tillverkades i Chicago fram till början av 70-talet innan fabriken lades ner och tillverkningen flyttades till Korea. Harrmony gjorde gitarrer av alla typer, från billiga skräpgitarrer till gitarrer av ganska hög kvalitet. Det var aldrig uppe i Martin Guild och Gibson-klass, men välgjorda gitarrer med bra ljud. Många såldes också under andra namn som Silvertone, Supertone, Barclay och Regal. Den här modellen är mycket oblyg kopia av Martins trippelnolla. Den är gjord helt i solitt trä, både i lock som är sitkagran och i sarg och botten som är Honduras mahogny. Det är så att när den här gitarren tillverkades så kunde man välja trä av väldigt hög kvalitet. Harmony-gitarrerna var ofta parallellribbade och det var också denna. Det vill säga ribborna gick tvärs över locket på det här viset. Och det tillsammans med att ribborna var ganska tjocka så blev det ett ganska tråkigt och lite burkigt ljud. Det jag har gjort, det är att jag har gjort om den här gitarren så att jag har lagt in en kryssribbning eller X-ribbning i den av Martin-typ. Alltså ribborna går på det här viset. Det gör att gitarren förstärks upp. Och det innebär också att ljudet blir betydligt trevligare. Det blir kraftfullare. Och det blir betydligt fylligare än vad originalet var. Jag tänker att jag skulle spela lite på gitarren så ni kan höra hur den låter. Jag ska också spela på en Martin-gitarr så ni kan jämföra ljudet. Här har vi en Martin trippelnolla. Inte en av de allra dyraste och finaste, men ändå en gitarr i 10 000 kronors klassen. Och den låter så här. Och nu spelar jag på Harmony H162 så ni kan jämföra ljudet. Jag tycker att Harmony-gitarren med kryssribbning står sig väldigt väl i förhållande till Martin-gitarren. Jag tycker ljudet till och med är lite bättre.